Vi håller oss kvar vid det här med ishockey ett tag. Det var ju ett väldigt stort ishockey år 1981 och det började med VM på hemmaplan. Förbundskaptenen Bengt Fisken Olsson ställde upp med ett orutinerat och hårt kritiserat landslag som emellertid bjöd på stor hockeyfest. Första svenska VM-målet, Inga Hammarströms 1-0 mot Västtyskland. Seger 4-2. Samma siffror blev det mot USA. Och ni ska få se en av förgrundsfigurerna i det svenska laget. En av Tre Kronors två proffsförstärkningar. Bengt-Åke Gustafsson. Han slår in 3-2, bara 23 sekunder in på den sista perioden. 4-2 blev det alltså också i den här matchen till Tre Kronor. Tjeckoslovakien tog vi 3 poäng av. 3-3. Och så det populära segerresultatet 4-2 i finalspelet. Proffsförstärkning nummer 2, Roland Eriksson, prickar elegant in första målet i segermatchen. Nu proffs i Västtyskland, Roland Eriksson. Passningen får han från Dan Söderström. Ni får se målet igen. Roland Eriksson avslutar mycket kallt och säkert. Det blev VM-silver till slut. Mycket tack vare 2 vinster mot Kanada-proffsen. Det största utropstecknet vid sidan av succémålvakten Peter Lindmark var juniorvärldsmästaren Patrik Sundström. Här gör han ett av sina sammanlagt 3 mål mot kanadensarna. Patrik Sundström, svensk ishockeys nya stora stjärna. Men målet man minns mest och helst, ja, det kom till i den första Kanada-matchen. Peter Helander bjuder först på ett styck bröstvärmare. Roland Stoltz tar sig fram och skjuter. Och Helander kommer farande igen och skickar in returen. Ett helt underbart mål. Ska vi säga att det där målet är en bra bild av den framåtanda, det kämpahumör och den sammanhållning som präglade det här på förhand nedsablade svenska VM-laget. Ett härligt mål. En stor, fin turnering. Silver blev det alltså. Åt Sovjet var inget att göra. Finalen. Jag hoppas att ni hörde citationstecknen dallra i luften, blev rena katastrofen. Chalimov gjorde 1-0 i början av andra perioden, framspelad av Chepeljev, den nya stora stjärnan i det sovjetiska laget. Strax efteråt spelar Makarov fri Krutov och då är det förstås 2-0. Sedan blev det kattens lek med råttan. Och målen ramlade in på löpande band. När evigt ungen veteranen Maltsev, turneringens kanske bästa forward, spelar fram Vladimir Golikov, ja då betyder det 6-0 som så småningom växte till katastrofala 13-1. Pucken gick definitivt inte Sveriges väg i den här matchen. Det kan ni se i reprisen av Golikovs mål. En sak till måste vi visa er från VM. Till Stockholm direkt från NHL-slutspelet kom legenden Guy Lafleur för att förstärka Kanada. Han hoppar in mot lilla Holland och åskan slog ner. Superstjärnan Guy Lafleur glömmer nog inte VM ishockey i brådrasket. Begreppet flygande holländare kom till användning på nytt. Ett nederlagstippat Tre Kronor klarade sig alltså sensationellt bra i VM. Ett segertippat Tre Kronor tog sig till Kanada Cup och där blev det långt ifrån succé. Sveriges bästa ishockeylandslag, ja så hette det åtminstone innan den första matchen mot USA i Edmonton 1 september. Landjuvin går fram själv, kommer runt Valtin och får till ett skott som blir mål. 1-0 till USA. Dave Landjuvin i spel 4-4 och han gör en så kallad fräckis. Farlig amerikansk kontring, 2-1, det är Sandling här bakom och så är det Helander som jobbar och det är Sandling inte med riktigt när pucken kommer bakom så det är 2-0 till USA. Dave Christian är målskytt. Förlusten mot USA följdes av ny förlust mot Sovjet och ett nytt snöpligt mål. Maltsev i numerärt underläge gör 5-3 och tror väl knappt själv sina ögon när Pelle Lindberg släpper in den här pucken. Men det värsta var ändå matchen mot Tjeckoslovakien. Peter Helander och Börje Sandling bakom. Och Helander missar den brytningen, men Lindmark klarar det första svåra skottet i matchen. Här kommer ett till. Och nu är det 1-0. Darius Rusnak, en drömstart för Tjeckoslovakien. 26 sekunders spel
1-0 till tjeckerna. Kadlec. Orsava. Nu smäller det. Pelle Lindberg. Som förvisso har gjort en bra inledning. När han har kommit in i buren efter Lindmark. Kadlec är den stora skarpskytten, men han skjuter inte. Det får Orsava göra igen. Och då är det 6-1. Efter 31 sekunder av den tredje perioden. Kom inte att säga att ni blir överraskade. Det är ju värdelöst. Man trodde ju. Jag trodde ju det sista. Och sen spricker det bara. Det är värdelöst. Värdelöst? Ja, Sveriges insats var hur som helst en grov besvikelse. Den kanadensiska besvikelsen efter den här finalmatchen mot Sovjet var också av kolossal form. Chepeliev, 2-1 till Sovjet. Chepeliev. Kapustin istället igen. Goring försöker passa upp på två sovjetiska spelare. Och rakt in i mitten på Chepeliev som bara lyfter upp pucken rakt upp i nättaket. Chepeliev. Makarov. Vart inne länge nu. Chepeliev igen. Oj, denne Chepeliev. Det är en skarprättare det. Tredje målet i följd i en och samma match.